Pernilla Wahlgrens ovanliga beslut med Christian Bauer. Följarna har fått nog, förvånad. Ovanliga detaljen förvånar följarna. Vardagen går som tåget för det nyligen gifta paret Pernilla Wahlgren, 56, och Christian Bauer, 57. Så länge har Pernilla och Christian varit tillsammans. Vinterbröllopet ägde rum helt utan varsel för omvärlden i Lidingö kyrka, endast med de närmsta familjemedlemmarna och vännerna på plats. Pernilla och Christian hade innan de sa ja till varandra varit tillsammans sedan våren 2021, förutom bröllopet hann mycket hända på kort tid. I ett avsnitt av Wahlgrens värld får tittarna ta del av den fina stunden då Pernilla frågade sin kärlek om han ville flytta in hos henne i det maffiga huset på Lidingö. Det har hon döpt till Villa Wahlgren och sedan en tid tillbaka bor de båda där tillsammans, spända på att få njuta till fullo när allt är klart. Det är nämligen en hel del kvar att göra på tomten. Pernillas nya detalj i huset. Men inomhus verkar Pernilla och Christian ha fått i ordning det mesta, eller ja, nästan i alla fall. Christian jobbar nämligen som inköpschef på ICA, vilket innebär att han kan jobba hemifrån när han känner för det. Men trots det stora huset har han inte haft en ordentlig arbetsplats, något Pernilla ville få ordning på. I ett inlägg på Instagram visar hon upp lösningen. Christian behövde en egen arbetsyta i huset. Och jag tyckte att den outnyttjade hörnan i vårt sovrum skulle vara en perfekt plats för ett skrivbord. Inte helt lätt men hittade detta lite ovanliga på Ellos som passar perfekt tycker jag, inleder Pernilla under bilden på ett osymmetriskt träbord i hörnet av sovrummet. Tänkte först att jag skulle olja in bordet, och kanske byta benen, men nu har jag börjat vänja mig och kanske behåller det som det är, vad tycker ni? Kritiken mot Pernilla, efter beslutet i huset. Och svar på den sista frågan lät sig inte vänta i kommentarerna. Pernilla fick ta emot både ris och ros. Många anser nämligen att hon, med ett så stort hus, borde anordna ett eget arbetsrum för sin make. Inte snyggt. Måste väl kunna få ett eget arbetsrum i det stora huset. Och ett riktigt skrivbord. Trodde detta var ett skämt, skriver en. Ser väldigt trångt ut att ta sig bakom skrivbordet, skriver en annan. Blir lite förvånad över att huset inte var större. Ser väldigt trångt ut, men trivs Christian där så är det väl för att han vill ha nära till sängen haha. Och bordet var jättesnyggt, tycker ytterligare en. Christian älskar det. Andra anser att det ser ut att vara en väldigt mysig plats att jobba på, och poängterar att Christian säkerligen hade protesterat om han inte tyckte det. Pernilla avslutar inlägget med att säkerställa att det är frid i huset. Ops! Christian älskar det som det är, och älskar att sitta i vårt stora mysiga sovrum och jobba. Tur det.